Tack för allt besvär. Äsch, det är ju jag som ska tacka dig. Men det måste ju vara väldigt tråkigt att leva ensam. Talar du om mig? Jag hade faktiskt en bror. Jag har fortfarande en stark känsla av att han lever någonstans. Men hur kommer det sig att ni skildes åt? Vi var helt utan vatten och mat. Och min enda bror gav bort mig utbyte mot vatten och mat. Han ville ha mig först, men jag kämpade emot det. Så min stackars bror gavs bort istället, utan att veta vad som hände. Jag tittade på och kunde ingenting göra och offrade honom för att rädda mig själv. Ända sedan jag lämnade min bror har jag bannat mig själv och varit ledsen för hans skull. Så även om jag finner min bror idag så skulle jag känna mig skamsen.